Jättevälkomna ni. Jag heter Elias Sium och jobbar på Forum för levande historia. Jag ska bara säga några ord innan jag släpper in hela panelen. Forum för levande historia är en statlig myndighet som är under kulturdepartementet. Vi jobbar med frågor kring människors lika värde, demokrati, med lärdom från förintelsen. Vi producerar utbildningsmaterial, lärarseminarier och går runt i landet och försöker diskutera kring de här frågorna. Under de senaste åren så har vi haft ett projekt kring rasism. Vi kallar hela satsningen som vi driver Prata rasism. Så ni får också komma förbi scenen och se andra program kring ämnet. Och det här är just i den kontext som vi har satt ihop ett panel. Och det gjorde vi i samarbete med Svensk biblioteksförening. Vi har haft en diskussion rätt tidigt vad målgruppen skulle vara intresserad i. Och hur kan vi ha den här samtal kring rasism baserat på kunskap? Och det är just kunskapet som vi försöker samla ihop, forma den. Så att bibliotekarier, biblioteket, lärare, vi jobbar rätt mycket med lärare, kan höja kompetensen. Har ni förslag på hur vi kan samarbeta så kan ni mejla till biblioteket@levandehistoria.se, och det är jag som tar in de här frågorna. Och det är just därför som vi har tänkt att ha det här samtalet. Och jag tror att det är givande, för panelen är rätt stort. Ja, nu lämnar jag över. Lycka till. Ja, tack så mycket. Hörs jag? Där. Tack så jättemycket och tack för inbjudan. Jag tror att det här kommer bli ett jättespännande samtal med de här tre personerna. Jag har haft förmånen att få företala lite och vi sitter alla lite pirriga. Jag tycker det blir ganska kul. Det är bara 45 minuter, men jag tänker att om det finns utrymme mot slutet att släppa in lite frågor om de sista 5 minuterna, så kommer jag kika ut och se om det är några som viftar lite grann, och så har vi en handmix som delar ut. Välkomna till samtalet om mångfalds, komplexitet och bibliotek. Jag heter Maureen Hoppers. Jag ska göra mitt absolut bästa att moderera de här väldigt kloka personerna idag, så att vi kan få ut de bästa tipsen och tankarna och reflektionerna med oss. Och min bakgrund är att jag har jobbat med breddad rekrytering, mångfald och inkludering i snart 15, jag tror faktiskt närmare 20 år, läskigt länge. Men framför allt så har jag engagerat mig i en representativ inkluderande barnlitteratur efter diskussionerna med bland annat Tintin i Kongo och Lilla hjärtat för många år sedan. För att jag tycker det var sån sprängkraft i den diskussionen. Jag tror att Barakat kommer beröra det lite grann, no pressure. Men så att där har jag min bakgrund, för jag tycker att det är så viktigt med barnlitteratur. För det är den första kulturen barn möter, helt enkelt. Jag startar här. Titta. Ljuset är lite jobbigt för oss här borta, som vi kisar, så inte för att vi är arga på varandra. Det är ljuset vi klagar oss över. Eller? Eller vi får se mot slutet samtalet. Jag tänkte, jag kommer gå rakt på frågorna här. Jag börjar med dig, Karin. Bibliotek som samhällsinstitution. Mm. Men där skulle inte jag börja egentligen. Jag skulle börja med lite mjukare frågor för att mjuka upp lite grann, så jag känner lite hemma. Och då fråga, din första kontakt med bibliotek, din första minne, eftersom jag då brinner för barnlitteratur och så. Men vad har du för känsla? Ofta så lyfter man fram ett väldigt positivt minne av bibliotek. Och då ska jag berätta att mina föräldrar var gröna vågare. Så jag är uppvuxen i skogen. Och då åkte man till biblioteket, och biblioteket var då Bamba. Jag är också uppvuxen i Göteborg. Så det var matbespisning och bibliotek i skolan samtidigt. Så man gick upp till en tant och så fick man en bok. Och hade man tur så var den hyfsat modern. Jag är född 1964. Så mitt första intryck personligen är inte wow, biblioteket är rätt plats för mig. Sen har jag ju som svensk biblioteksförenings generalsekreterare träffat och mött många människor där biblioteket har betytt allt. Bland annat en man som kom från kriget i
i Bosnien-Herzegovina som bodde i Norrköping och som berättade att han var så förstörd av bilderna från kriget. Så det enda han orkade göra var att gå till biblioteket och titta i bilderböcker. Han orkade inte ens läsa text. Och det är egentligen den kraften som gör att jag vill jobba för bibliotek. Mm. Så det är min, om det var en ärlig bild. En ärlig bild. Hur var det för dig, Barakat? Biblioteket hade en central roll när jag växte upp. Det var nästan som en barnvakt som konkurrerade med mina föräldrar. Oj. Jag tillbringade stora delar av min barndom antingen på fotbollsplanen eller biblioteket. Okay. Så jag har verkligen en sån där väldigt så här romantisk kärlekshistoria med biblioteket som eventuellt tog slut när jag hade jättehöga skulder som jag inte betalade. Men jag tror att det är preskriberat nu, så jag vågar prata offentligt om det. Men jag var en bokslukare, en boklånare, och det var ofta så att jag lämnade tillbaka mina böcker för sent. Jag hade en av mina första kontakter med bibliotekarie var en dam som heter Gunilla, som var alltså var jätteengagerad i varandra. Jag var där ofta, ställde miljontals frågor, fick väldigt mycket svar, och jag upplevde att biblioteket jag växte upp i Tensta var stimulerade min kreativitet, min fantasi, jag blir nästan rörd när jag tänker på det. Jag har jättebra minnen av biblioteket. Vad fint, så att om Gunilla i Tensta hör det här kanske kan jag göra någonting mot skulderna. Ja, ja, exakt. Har ni kontakt? Nej, jag har inte varit där på länge, men jag var där faktiskt med Revolution Poetry för ungefär 3 år sedan när vi var med i K-special. Och då var jag där och träffade henne och vi pratade, och hon sa ingenting om skulden. Så det är nog lugnt. Så det kanske är lugnt. Det var roligt. Hur var det för dig, Kerstin? Ja, jag tror att det var skolbiblioteken som var mina första riktigt starka biblioteksbesök. Och så småningom när man blev lite större, jag är uppvuxen i Stockholm, så fick man åka in till Medis, till Medborgarplatsen, och låna där, och det var jättehäftigt. Men jag tyckte det var en så otroligt mysig miljö, så jag ville absolut, för det första ville jag jobba på skolbiblioteket, men jag var liten och blyg och vågade aldrig tala om det, så det fick jag inte göra. Men jag upptäckte som vuxen när jag gick igenom mina barnböcker på mina föräldrars vind att jag hade kompenserat det genom att rita bokfickor och bokkort och klistrat in i alla mina böcker och tvingat mina kamrater att låna. Ja, men det ser man. Men jag tänker det här, för mig så är det intressant när vi är inne på med bokmärken. Jag hittade faktiskt ett gammalt bokmärke hemma och gav till min son som inte förstod allt, så han läste mest sina böcker på paddan. Och inför det här samtalet försökte förbereda mig för er och vad ni gör och bokmässan. Och mitt första minne med bibliotek är när jag har kommit till Sverige som nysvensk eller nyinvandrad, 10 år gammal, och måste ta svenska 2 på biblioteken. Så för mig så var det ett rum som förstärkte min utanförskap i samhället. Så för mig så var det inte alls så positivt. Så det är så spännande för mig att höra vilka ingångar man har i det. Jag har den erfarenheten med svensk skola. Just det. Där jag blev nästan tvångsinternerad i svenska 2. Trots att mina kunskaper var mycket högre än genomsnittet. Så att jag har de erfarenheterna där det liksom fick mig att brottas med min identitet och mitt egen värde. Så att det finns ju, den plattformen har jag, ja, men det är så lite mer av en negativ trigger för mig. Men vi får återkomma till den, för den känner jag igen från mina egna barn. Men jag tänker då, Karin, när du hör oss prata om biblioteket och vilken roll det har för oss. Mina tankar går direkt till hur den rollen som biblioteken har som en samhällsinstitution, folkbildningstraditionen. Hur ser det ut idag inom biblioteken? För ert perspektiv. Vi brukar använda ordet bibliotek lite slarvigt, för vi pratar ofta, och vi har givit här nu exempel på folkbiblioteken, men det finns skolbibliotek, medicinska bibliotek, sjukhusbibliotek, forskningsbibliotek, vetenskapliga bibliotek. Alltså det finns mängder av bibliotek därför att vi har ett stort behov av att hela tiden uppdatera vår kunskap. Men det bibliotek som vi möter för det mesta, det är skolbibliotek, och så är det folkbibliotek. Och skolbibliotek ska jobba med den värdegrund som skolan har. Så den finns ganska väl reglerad. Och bara som en liten passus här och svar till Barakat, att
Skolinspektionen har precis kvalitetsgranskat vissa bibliotek och kommit fram till exakt det. De används inte i värdegrunden och de används för svenska och för svenska som andra språk. Men egentligen så är skolbiblioteken en resurs som borde användas oändligt mycket mer. Och då har man bland annat granskat några skolor här i Göteborg, kan jag säga. Så vi kan egentligen lämna skolbiblioteken kanske här och så fortsätta prata om folkbiblioteken. Och folkbiblioteken har det är en ganska ny, modern händelse kan man säga. De är egentligen 100 år. Vi är inspirerade från USA. Det var en kvinna naturligtvis. Men lite ovant så kom hon faktiskt från den borgerliga sidan av politiken. Och hade väldigt progressiva idéer. För man var tvungen att, hon heter Valfrid Palmgren, att man var tvungen att tidigare gå och begära och få ut en bok. Och hon tyckte att nej, men naturligtvis ska alla ha rättighet och möjlighet att hämta boken själv och titta i boken. Och så byggde man Asplunds biblioteket i Stockholm ut efter de här idéerna. Så när vi pratar om bibliotek som en samtidskraft så är det väldigt mycket folkbiblioteket och den är 100 år och det faller ganska mycket ihop med demokratiutvecklingen i Sverige och så vidare. Men hur ser det ut nu då? Om vi säger 100 år, vi har lite perspektiv. Men nu idag, vilka utmaningar ser vi och har vi utifrån och för att kunna gå framåt? Egentligen så har vi lite grann samma utmaningar. För läser man de berättelser som fanns så fanns det problem med stök på biblioteken. Det fanns problem med politiken. Så man kan säga att egentligen så är utmaningarna detsamma men symptomen är olika. Idag finns det ungefär 1100 folkbibliotek i Sverige. Så att man kan också titta på det som en enorm resurs där vi når ut över hela. Och ett av de stora uppdragen för folkbiblioteken är att främja den demokratiska utvecklingen och fri åsiktsbildning. Och att vi ska ha jämlik tillgång. Mm. Så det är väl egentligen det som är det stora. Vad betyder jämlik? Vad betyder demokratiska, främja den demokratiska utvecklingen? Och vad betyder fri åsiktsbildning? Och så förstå att det kanske är ord som ingår i en kontext. Nu ska jag sluta prata, eller hur? Jag tänkte, det var nästan så att jag behövs knappt. Ja, men jag tänker, när du hör just här, när Karin lyfter fram det jämlikhetsperspektivet och de demokratiska värderingarna. Du är ju vår demokratiagent. Nu rådnar jag. Tack. Hur tänker du då, om man kopplar det på biblioteken? Finns det hinder? Stämmer det Karin säger? Håller du med? Men jag tänker att det är i alla fall plattformens intentioner. Mm. Den är liksom skriven i den andan. Men vi vet också att alltså, de är inte isolerade öar och de är inte vaccinerade eller immuna från andra diskriminerande strukturer som samhället lider av. Så det är klart att det också finns i biblioteksvärlden. Jag har haft privilegiet att vara hos er bland annat en gång och prata, men också föreläsa och utbilda bibliotekarier. Och där är där har man redan skisserat läget och förstår att det finns diskrepans och diskriminering där alla människor inte har jämlik tillgång till biblioteket. Och det kan vara baserat på öppettider, det kan vara baserat på om du bor i ett område som har blivit socialt nedrustat. Det kan bero på att du kommer från ett hem som inte är lika kapitalstarkt eller där man inte kanske har det sociala och kulturella kapitalet. Det är många faktorer som spelar roll i det här. Det kan också vara det här med representation som du pratar om, att vi antingen inte ser oss som en person som bor i en svart kropp som rasifieras mycket vit, att vi inte antingen ser oss själva eller åtminstone erfarenheter som speglar oss, eller att vi ser att vi blir missrepresenterade, det vill säga att vi exponeras för rasistiska stereotyper och koloniala världsbilder. Jag ska avbryta det, för det är det som vi kommer tillbaka till. Okay. Och förlåt att jag pekar. Som vanligt var... tycker jag, händelserna i förväg. Nej, inte alls. Jag blir alldeles passionerad. Nej, men jag måste anteckna här så jag ska komma tillbaka till tankarna. Men jag tänker, det du var inne på, du sa att du har haft förmånen att undervisa eller föreläsa för bibliotekarier. Jag tänker att det är nog ganska många som bibliotekarier eller utöver på något sätt styrka på ett bibliotek här. Vad är det för frågor och utmaningar som de ställer till dig? Vad är det för funderingar de har? Vad hjälper du dem med de samtalen? Men det är mycket kring det här med hur undviker vi, eller hur hanterar vi en stereotyp kanon, eller hur ska vi förhålla oss till rasism och sexism och homofobi, alla typer av negativa ismer i böcker och i litteratur och i berättelser. Alltså hur kan vi hitta ett konstruktivt förhållningssätt som både respekterar värdegrunden och demokrati men samtidigt också kan lira med fri åsiktsbildning och yttrandefrihet. Och det är inte alltid det är kladdigt och krångligt och klibbigt. Och allt är mycket kladd. Och så det är mycket det, men det är också mer konkreta
jordnära frågeställningar som hur når vi ut, hur kan vi göra så att människor som kanske är nya i landet eller som de facto kommer från hem där man kanske inte har växt upp med att citera kända poeter och så vidare. Ja. Hur når vi den här gruppen? Ja, exakt. Men jag tänker det här, jag behöver nog knappt, jag bara tidhåller. För att jag tänker Kerstin, du håller på med Världslitteraturbiblioteket. Ja, Världslitteraturhuset. Huset till och med. Ja. Berätta om det utifrån det Barkat säger, att ha det som en inkluderande plattform för andra som är nya i Sverige, uppsökande verksamhet. Det är många utmaningar som jag tänker mig när ni bygger ett nytt bibliotek, ta med er. Det finns ju som sagt så jättemånga aspekter i det här. Först så vill jag ju säga att trots allt så är ju biblioteken ändå en möjlighet för alla sorter att mötas. Det finns en plats dit alla sorter kommer, ung, gammal och många kulturella bakgrunder, olika ekonomisk kapacitet och så vidare. Så att det finns ju ändå en plats där som inte alltid fungerar. Men om jag ska berätta någonting om Världslitteraturhuset, så håller vi på att bygga ett nytt bibliotek i Gamlestan här i Göteborg som ska ha invigning 1 december. Och det ska ha framförallt en vinkling mot det mångspråkiga. Det ska vara ett bibliotek, det byggs vid en knutpunkt som fullt utbyggt ska passeras av 50-60 000 personer varje dag. Så den vanliga vuxenverksamheten blir lite inriktad på folk på språng på något sätt. Sen ska vi ha en fin barnavdelning. Men det viktiga, eller det som särskiljer, är den starka betoningen på mångspråk som vi ska ha. Och det är inte bara det att vi ska ha medier på de språk som det finns behov av att ha, och kanske fler ändå. Utan vi ska också skapa en möjlighet för skapande verksamhet i det huset. Framförallt då det skrivna ordet. Så att lokala författare ska förhoppningsvis känna det här som sitt andra hem. Vi har skapat möjligheter att man ska kunna verkstäder för bokproduktion. Kanske både analogt och digitalt. Vi vet att det finns ett behov av att producera ljudböcker på språk som är representerade i Göteborg, som har en stark muntlig tradition. Kerstin, jag avbryter lite, för det låter som ett fantastiskt bibliotek. Men precis som hus, det är ett hus. Hus. Ja, precis. Ja, tack. Ja, precis. Men, hur ska vi kunna göra det här? Ja, precis. För jag tänker, precis som Barakat nämnde inledningsvis, så är ju inte biblioteken isolerade öar från vår omvärld. Vi har kanske kommit mycket längre i hur vi arbetar med kön och genusfrågor än vi har kommit med hur vi jobbar med rasism och de strukturer som finns omkring oss som förstärker rasism. Hur har ni haft sådana tankar och funderingar när ni håller på med ert hus? Alltså ja och nej. Berätta. Verkligheten ser ju ut som den gör, men vad vi tror är bästa sättet att bedriva den här verksamheten som kan skapa en bra verksamhet. Det är den synvinkeln vi har tittat på det, inte ur rasistisk, antirasistisk synvinkel. Men det är ju ett medinflytande, en starka möjligheter att påverka verksamheten för de som använder verksamheten. Och det är ju mångspråkiga författare i Göteborg som vi vänder oss till då. Det är inte i första hand, naturligtvis är alla välkomna. Så att via deras föreningar och andra föreningar så tror vi att vi ska kunna verka för ett starkt medinflytande. Vilket ju inte är alldeles enkelt det heller. Men vi har inte testat ännu. För jag tänker, om man ska ha ett medinflytande så kanske man måste ha ganska stark uppsökande verksamhet. Man tänker också att man måste kanske koppla ihop det till hur urvalen görs. Jag tänker också på hur bibliotekskåren ser ut när man ska ha uppsökande verksamhet. Att för att kunna nå ut bredare måste man också kanske en djupare kunskap om interkulturalitet och mångfald i de frågorna. Och då börjar man koka tillbaka ner till verksamheten och hur man bygger upp verksamheten.
Jag kan apropå det då berätta om att man här i Göteborg tillsammans med Västra Götalandsregionen jobbar på en ansökan till Kulturrådet där man ska kunna anställa människor, framförallt nyanlända, men det kan vara annan bakgrund också, på biblioteken, där man delar sin arbetstid på biblioteket med att gå en utbildning på Bibliotekshögskolan. Mm. Och på så sätt så kan vi få en personalgrupp som är betydligt mer mångkulturell. Men jag tänker, vi behöver, jag vill bara säga vilket vi behöver, men som vi har haft svårt med eftersom det finns så få arbetsuppgifter på ett bibliotek om man inte behärskar språket bra. Och det, men det är lite motsägelsefullt om det ska vara mångspråkigt, tänkte jag precis också säga. Mm. Precis. Ja, vi kommer tillbaka till det kända. Jag måste nämligen bolla den frågan till Karin. Jag tänker, när vi pratar om homogena arbetskårer. Jag tror jag läste någonstans, ni får rätta mig om jag har fel, att drygt 80% av yrkeskåren på bibliotek är kvinnor. Mm. Och att man, när man säger bibliotekarie, så ser man framför sig en persona, en sån person. Och det är inte mångfald, kanske, man ser i första hand. Hur tänker ni kring det? Ja, i det här personat ingår också att bibliotekarier är väldigt självkritiska, skulle jag vilja säga. Men det, och jobbar ganska mycket med, det har varit en hög medvetenhet om homogeniteten i gruppen i 15 år, tror jag. Men det har också varit lite svårt att hitta lösningar. Nu börjar bland annat Bibliotekshögskolan i Borås och hitta möjligheter. Och det beror faktiskt på att i 2015 kom in ganska mycket människor som kan hjälpa till med det här. Och där börjar man hitta lösningar på hur man ska kombinera det här. Vi behöver olika språk och vi behöver bibliotekarie kompetens. Så det är en homogen yrkeskår. Yrkeskåren är också extremt medveten om det. Men folkbiblioteken har också ett väldigt, väldigt komplext uppdrag. Och man måste titta lite grann, just för att de lever i sitt lokalsamhälle. Och de ska känna och verka sitt lokalsamhälle. Mm. Så förändras lokalsamhället, så måste också biblioteksverksamheten förändras. Och det tar lite längre tid än vad man kanske alltid vill. Mm. Men om man tittar på fram ungefär till 90-talet, för du nämnde folkbildning, så hade vi lite grann tanken om att folkbildning kom uppifrån och så folkbildade vi liksom ner. Mm. Och nu så gör vi så här istället, att vi är en arena och vi behöver, och det gör väldigt många kulturinstitutioner, vi vill liksom bjuda in till deltagande istället. Och vi har väl börjat kanske, Kerstin? Eller, det tar liksom lite tid att hitta den där. Förut så bestämde bibliotekarierna vad som köptes in för medier. Nu kan man få vara med och påverka. Så att det är lite olika arbetsmetoder. Men det tar lite tid. Men funkar det när vi tittar på diskussionerna som var, titta på dig Barkat, som var de senaste åren kring bibliotek, där det mest kända av de diskussionerna var Tintin i Kongo, där man egentligen ville flytta boken. Jag understryker, det handlar om en flytt, inte att bränna någon bok eller kasta ut den. Att man flyttar den till en äldre ålderskategori, jag tror 13-15, 10-13 till och med, tror jag var. Hur ser du på det? Om förändringen underifrån som Karin pratade om, den är på gång. Men hur tar man emot det här med medinflytande? Kallar det när vi som brukare eller besökare, bibliotek, kunder liksom säger att något är fel? Hur känner du att det funkar? Lirar det? Alltså jag är inte expert på hur biblioteker arbetar. Jag har haft förmånen att samarbeta med ett antal bibliotek. Till exempel när jag var verksam i Revolution Poetry så gjorde vi ett gemensamt, vi tog gemensamma spadtag för att bygga en poesiskola. Mm. Där vi bjöd in ungdomar från området via våra nätverk. Mm. Och det är ju det här som du var inne på. Mm. Att bibliotek, precis som andra offentliga institutioner och privata initiativ för den delen, den varken reflekterar eller representerar samhället i den utsträckning som vore önskvärt. Så det är ett problem som vi måste hitta lösningar på. Och sen tänker jag liksom att det finns ju metoder och
arbetssätt för att till exempel jobba med kompetensbaserad rekrytering. Du kan ta in, alltså jag menar, vi lever i den bästa av tider om du verkligen vill förändra din verksamhet. Mm. Alltså bara i min mobiltelefon så har jag alltså en myriad av människor som är experter på normkritik, på förändringsprocesser, på att arbeta med inflytande för unga, jobba med miljonprogramsfrågor, diskriminering, rasism, andra typer av diskrimineringsgrunder. Så jag menar, idag känns det inte lika hållbart att använda ursäkten. Eller att använda ursäkter generellt. Det borde vara på gång på riktigt. Det borde liksom vara så att bibliotek, precis som alla andra offentliga utrymmen, de måste dels representera och reflektera sin omgivning, men de måste också skapa inkluderande miljöer i sina verksamheter. De måste känna det, de måste skapa strukt. Varför görs det inte, jag tänker? Alltså, du säger att många använder som ursäkter, men vad ligger bakom ursäkten? Är det en rädsla? Är det, vad tror du? Alltså, jag tror att det är inkompetens delvis. Jag tror att det är liksom att många inte vet hur de ska nå målgrupper som de inte har en riktig relation till, eller att man inte bär på de erfarenheter. Om du inte bär av erfarenheten av att vara på flykt, eller du, så där, enspråkighet kan i sig vara ett stort problem. Om du bara kommunicerar på svenska, så kommer du nå människor som bara kan som enbart kan prata svenska. Så det är många, men så du måste titta på de diskriminerande strukturer du har i din verksamhet. Men då tänker jag att det blir på något sätt så här hönan och ägget situation här. Där å ena hållet så måste man ha en personalstyrka som kan sin målgrupp, kan de områden de ska verka, som Karin var inne på. Och andra sidan ska man jobba med flerspråkiga eller mångspråksbibliotek. Å ena sidan så har man. Och då är frågan, vad ska man börja? Jo, är det vid utbildningen redan? Jo, jag tänker så här, om det är så att du har en homogen arbetsstyrka, då får du väl rekrytera brett. Alltså, jag tycker inte att man ska behöva projektifiera det. Jag tycker att du ska kunna använda din verksamhetsbudget att rekrytera människor. Du ska inte, jag tycker att det är bra att ni söker pengar från Kulturrådet, men det ska inte behövas. Du ska ha det som en inneboende policy i ditt arbete, att du rekryterar brett. Jag minns för 15 år sedan eller någonting, kanske inte var så länge sedan jag gick ut journalisthögskolan, då blev jag uppringd av några som sa, hej, vi är intresserade av att du kommer hit och jobbar hos oss på Sveriges Radio. Och jag tyckte att jag blev superpeppad för att jag hade liksom visat framfötterna. Och det visade sig att jag kunde bara komma dit om det var jag skulle gå till Arbetsförmedlingen, och så skulle jag bli så här projektanställd. Just det, ja. Och jag gick på IMK, alltså på en av typ norra Europas bästa journalisthögskola. Ändå så skulle jag av någon anledning, jag kunde inte få en vanlig anställning, utan för att jag tror att våra kroppar värderas som mer riskbenägna. Och det är i grunden en rasistisk logik som ligger bakom det. Varför skulle det vara så? Varför måste jag gå igenom ett projekt för att bli anställd bara? Och där har man verkligen, inne på något konkret med anställningsformer. Ja. Att också tänka på att rekrytera brett. Jag vet att det finns organisationer. Jag ska inte säga att jag tackade nej till det där, för jag tyckte det var förnedrande. Okej, det var bra. Jag tror att ni skulle applådera det. Men tack. Men jag tänker, Karin och Kerstin, hur... Vi börjar med Världslitteraturhus, som jag nu äntligen säger rätt. Finns det bortsett då från att tänka på att ta in nyanlända? Pratar ni om hur ni ska tänka personalen på bredden, rekrytering, för att börja från botten med att få rätt kompetens? Har ni sådana tankar? Ja, nu är det ju inte så att vi nyrekryterar egentligen någonting. Nej. Dit, utan vi stänger ett bibliotek och öppnar ett nytt, och vi har den personal... styrka som vi har. Absolut, men det finns ju tre bibliotek i Östra Göteborg, varav ett ligger i Bergsjön, där det är en väldigt liten andel som har svenska som modersmål som bor, och där är det ju väldigt viktigt för oss att ha språkkunskap, som till exempel persiska, arabiska, gärna somaliska också. Hur är det då? Finns det en representation bland personalen då med den kompetensen? Förlåt? Finns det en representation på personalen? Ja, med den det gör det. Och sen får man ju... vid de få tillfällen där man kan nyrekrytera så är ju det ett viktigt incitament, helt enkelt. Det är ju inte det enda, men det är ett viktigt incitament. Det är en stor efterfrågan från biblioteken att få in annan kompetens. Jag försökte inte säga att, som en ursäkt, att det måste få ta tid.
2015 så var det också väldigt många bibliotek som mangrant klarade av en situation som var ganska svår. Och en lärdom som jag har hört från Malmö bland annat var att där gjorde man ett paket. Nu får vi in jättemånga personer här som behöver. Vi tar fram det vi tror. Mm. Och sen så förstod man efter ett tag när man hade någon som kunde tala om att de efterfrågar inte alls det som ni erbjuder. Nej. Och då satte man sig ner i Malmö och sa att vi måste anställa tre personer. Så anställde man tre personer som talade farsi och så sa de att det är detta vi behöver. Vi behöver inte läsa skönlitteratur när vi kommer till Sverige. Mm. Vi behöver ha kontakt. Vi behöver den här hjälpen. Mm. Och bibliotek är också väldigt duktiga av att dela med sig av sin erfarenhet, sin kunskap. Mm. Det är nog en lärdom som väldigt många har dragit. Mm. Så jag vill faktiskt försvara bibliotekens seghet lite grann här. Det är två saker, tänker jag. Det är bra, det är ditt jobb att försvara. Det vore konstigt om du inte gjorde det. Även om du börjar med att säga att du inte gillar bibliotek. Men jag tänker så här, det är två saker. Det ena är att jag tycker att det finns en glidning i diskussionen att handla om människor som är nya som kom hit 2015. Ja. Medan jag pratar, det är liksom... Det är två olika komponenter. Vi har pratat om oss som är födda och uppväxta här. Mm. Som ändå stigmatiseras, definieras och diskrimineras som invandrare. Mm. Hur länge är vi än har bott här? Mm. Där egentligen markören för huruvida vi kodas som invandrare eller inte. Mm. Går vi i vithetsnormen. Mm. Alltså om du ser icke-vit ut, då kommer du nästan för... Det blir som en livstidsdom. Mm. Och där har man haft på sig många, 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 många år. Så det är inte... Självklart är det så att det stegar strukturer. Nej. Och det andra är också att... att det handlar om nu kommer jag bort med så jag tar nästa fråga. Men processen vill säga någonting där. Där. Vill du säga någonting? Nej, alltså jag ville bara påpeka att det här är ju också en alltså det finns ju ett ekonomiskt incitament i det här när det gäller att anställa och tjänster och så vidare. Det finns inga jag vill nog säga, även om jag generaliserar, det finns inga folkbibliotek i Sverige som har så god ekonomi att man kan göra det där lilla extra utan att man åtminstone börjar med det som ett projekt. Mm. Och sen kanske har tur då och få kommunala medel till det. Om vi har någon i publiken med oss som har de kontakterna, ta med den. För det är så en viktig sak. En annan glidning jag ser det är att det jag tror att det är på ett omedvetet plan så handlar det mer om jag tycker inte om att människor som ser ut som jag eller som bär mina erfarenheter reduceras till språkkompetenser. Mm. Alltså språk är en extra kompetens, det är en nyckelkompetens. Men kompetensen är fortfarande bibliotekarie, kompetensen är fortfarande alltså jag menar vi kan andra saker än att prata andra språk än svenska. Fast vi kan det också. Så om du sätter enspråkiga människor kontra mångspråkiga människor som har samma kompetens vad gäller inom bibliotekarie. Mm. Vem är bäst? Vem är bäst lämpad för jobbet? Mm. Alltså, så det är också det. Jag tycker inte om det har varit så i så många, många år att vi pratar om. Vi ska ta in kompetens. Vi ska ta in folk som inte kan prata ett annat språk. Mm. Fast vi kan mycket mer än så. Så det känns bizarrt att jag ska stå här och liksom så här försvara oss. Så att, jag tycker vi måste bredda vår kompetens kring komplexiteten. Vad du skulle prata om. Hur komplext det här är. Precis. Jag tycker du är inne på en nyckel den här representationsdiskussionen. När vi pratar barnlitteratur, jag tror jag hade ett samtal innan om representation i barnlitteraturen. 2015 gjorde Svenska barnboksinstitutet, heter det alltså, kolla exakt. Ja. Tack. Ja. Och en undersökning för att titta hur representationen ser ut i barnböcker utgivna det året. Och man fann att 5% av alla böcker hade mörkhyade barn. Jag tänkte att liksom 300 000 afrosvenska, 5%, det låter bra. Men sen så tänkte jag, men hur räknar de egentligen? Vilken nyans av mörkhyat? Bara jag bara katt har lite olika nyanser. Så jag är nyfiken. Och då var det att man skulle ha mörkt hår. Och jag tänkte, okej! Språkligt fel dessutom. Ja, det är språkligt fel dessutom. Och då insåg jag att även majoritetssvenska barn födda till två etniskt svenska föräldrar som har brunt hår hamnade i den klassificeringen. Det är en sån här diskussion. Men det finns många sådana fel i statistik. Jag ska fråga om en fråga. Oh, du får ta den. Den kommer nu. Och sen så tänkte jag, och i nästa led när vi försökte undersöka, men vad är det för barnböcker egentligen? Och då var det ganska mycket också översatt litteratur. Och då tänkte jag det här med kroppen och att få ta plats. Min dotter är snart 20, jag har son som är yngre. Eller hon är 20, gud, tiden går fort. Men då tänkte jag att hon saknar litteratur som speglar henne i en svensk kontext.
vi behöver ju inte fler böcker som pratar om svarta barn i Afrika. Det är lugnt, det har jag koll på. För att hon ska få känna sig som en del av det svenska samhället och inkluderad, så behöver hon också kunna se sig själv i det svenska sammanhanget. Och jag tänker, om man ska ta det resonemanget vidare för att prata om komplexitet, är det inte heller så att även majoritetssvenska barn i majoritetssvenska samhällen med ingen invandring skulle kanske behöva se sådana böcker, där man ser en Emil, en Mohammed och en Karin som leker för att förstå att det här är det samhället jag lever i. Vad tror ni? Jag tänker. Kan jag svara igen? Du får svara. Tänk om jag sa nej. Jag tror att det är jätteviktigt. Jag tror att det är viktigt att man pratar om just den här komplexiteten. Det finns inte en erfarenhet eller en svart kropp med, utan det är verkligen som du säger. Sen tror jag det är viktigt att barn som tillhör vithetsnormen också får se icke-vita barn i liksom naturaliserade situationer. Jag var precis i Anderstorp och jag var i ett rum fyllt av människor som... Alltså det heter Anderstorp så att. Men och jag var den enda personen som var svart men som också var liksom som var rasifierad. Förut det var jag och så var det Sabina Dumba, men hon var på TV. Och det var så här, jag tror absolut att det är viktigt att man får, att också barn som inte har fysisk vana av att se människor som inte liknar dem eller andra erfarenheter får se, alltså att man får se varandra. Jag tror att det är också en jätteviktig grej. Och det måste ske icke stereotypa porträtt. Det är det som är grejen. Mm. Ja, tack. Jag håller med dig om att det ska inte reduceras till språk. Är det någon som är sugen på en fråga? Ingen, vad bra. Då har vi vår sista tid själva. Bra. Nej, men jag håller, alltså Berkat säger otroligt kloka saker och det är, men man kan också tänka lite så här. Jag tror att biblioteken kanske inte alltid, jag skulle nog säga att hela Sverige, vi har inte riktigt valt att se efterfrågan på det du efterfrågar. Alltså det är och det är jävligt dåligt. Vi måste nog någonstans bara vakna upp och titta på rasismen och diskutera vad det är. Därför att vi pratar om det, vi hamnar lite grann fel, vi tänker. Men så fortsätt prata. Men också tänka då på att jo, men folkbiblioteken är en arena där det är många. Det är inte bibliotekarierna som styr. Utan där man faktiskt då har möjligheten att vara den delaktiga. Och det är ju egentligen det som är det fantastiska med folkbiblioteksrummet, att vi ska mötas där. Och det är det som är den demokratiska utmaningen, kan jag säga. Så att vi måste ju vakna upp lite mer kanske och titta på det här. Vad är den strukturella rasismen? Och då är det ju jätteviktigt också att man tittar på att man hittar och känner igen sig igen i medieurval och så vidare. Och då kanske man kommer fram till, precis som du säger, det finns inga böcker. Mm. Och det är liksom så många långa kedjor i detta som vi måste på något sätt bli uppmärksamma på. Eller Kerstin, det är du som är praktiken. Ja, jag håller med. Men om vi fortsätter där, Kerstin, jag tänker, hur ser framtiden ut? Hur ser utmaningarna ut för bibliotek som offentliga rum där alla får känna sig inkluderade? Jag vet att inför valet så var det bibliotek som hade haft Pride-tema som fick plocka undan flaggorna. Jag tänker, om vi pratar om demokrati och vi pratar om offentliga rum, ser du det som en utmaning i framtiden? Det är oerhört polariserat just nu. Ja, men det är en av de riktigt, riktigt stora framtida utmaningarna. Jag är så dålig på att prata. Men du hörs. Ja, men det gör det. Alltså, hur ska vi hitta... vårt sätt att agera på biblioteken mellan att vara en arena för det fria ordet, den fria åsiktsbildningen, utan att bli en möjlighet för icke-demokratiska krafter att använda den arenan eller göra den till sin. Var det ett svar på det du frågade? Inte riktigt en svar på frågan. Jag tänker, det finns ju en diskussion inom din yrkesgrupp som jag är inte bibliotekarie, jag ser utifrån som brukare eller kund. Och då tänker jag att det finns ju två grupper som, ena menar att man ska vara helt neutral i och förhålla sig helt neutralt till allt. Och andra menar att man försöka skapa rum där alla känner sig välkomna. Hur skapar man rum där alla känner sig välkomna? Ja. Vad menar vi med alla? Det var vi lite inne på innan, att alla
var egentligen, när vi pratade om alla och bestämde oss för alla, så menade vi alla någonstans utan att reflektera, alla som behöver hjälp på något sätt. Men om alla nu innefattar icke-demokratiska krafter, hur skapar vi då det här rummet som välkomnar alla? Det är jättesvåra frågor. Du som sitter lite mer med övergripande ögon får den härliga uppföljande. Ja, men i USA har man haft en diskussion sedan ett år tillbaka. American Library Association har haft en diskussion om vad betyder begreppet alla. Det står också i den svenska bibliotekslagen som alltså styr alla bibliotek. Biblioteken är till för alla. Och i USA har det då utnyttjats av killar bland annat som har varit fullkomligt tatuerade med svastikor och som använt biblioteken för att bedriva en hatverksamhet. Är det alla? Och då blir det liksom en problematik här, och då har man bestämt sig i USA för att ja, det är alla. Och då hamnar man i väldigt svåra ställningstagande, kanske lokalt. Mm. För det är klart att då känner sig inte alla människor välkomna plötsligt. Mm. Och då har ordet alla olika betydelse i samma mening. Mm. Så det där är en svår problematik i framtiden. Mm. Eller ja, kanske just nu, om jag ska vara helt ärlig. Mm. Alltså jag tycker att det är helt fel tid att vara neutral, vad det nu betyder. Alltså, jag börjar personligen bli väldigt trött på hela det här daltandet med nazism och antidemokratiska ideologier. Så den här mässan är ett dåligt bra exempel på det där. Alltså, vi vet vad som hände förra året. Mm. Vad som händer när du bereder utrymme för människor som har våldskapital, som har antidemokratiska idéer, som abonnerar på antidemokratiska ideologier, som utgår ifrån en rasistisk världsbild, som hotar, som hatar, som hetsar. Mm. Och det finns ett brett spektrum på det. Det är inte bara ytterlighetsgrupper från nazistiska miljöer. Mm. Det är liksom uppe i riksdagen på liksom hög politisk nivå. Så jag tycker att det är viktigt. Vad som händer är att vi alienerar och distanserar människor som ser ut som mig, som både sitter på en massa hjärnkapital och som har liksom rätt att inte diskrimineras i det offentliga rummet. Ja. Du gör alltså, rum som är i behov av heteronitet blir ännu mer homogena. Min kropp är ju en direkt måltavla. Så det är inte, för mig är inte det här en debattfråga. Det är en fråga om liv och död. Precis. Och det var som händer, det hände samma sak på SVT Opinion. Mm. Det hände samma sak på Twitter. Mm. Många människor som är rasifierade eller som ser ut som jag, rummen. Jag håller helt med. Men då tänker jag att du måste också lämna vår kära publika med lite verktyg och hopp. Hur ska man göra? Jag tänker, är man ett bibliotek som verkar på kommunal nivå där man kanske har en politiskt tillsatt styrelse, det finns flera sådana bibliotek som blir fristående, då har man en representation av alla partier som har framröstats i den kommunen. Då måste man kunna förhålla sig till just kunder som kanske känner precis som det är mig. Och också förhålla sig till demokratin. Hur ska man verka? Vad kan man göra? Alltså jag brukar gå tillbaka till ett citat som är liksom en vägledande för mig. Som är, when injustice becomes law, resistance becomes duty. Alltså jag menar, bara för att någonting är såhär lagligt eller bara för att politiker har bestämt det, så behöver inte betyda att det är rätt. Alltså det lönar sig att säga ifrån. Det lönar sig att stå upp för dina värderingar. Alltså om du inte står upp för dina värderingar, då kommer du blåsa jättemycket när det... Alltså du kommer vingla runt när det blåser. Alltså så att jag menar, det finns metoder att stå upp för sig. Jag tror på samarbetet, om man ska vara jättekonkret. Ta in kompetens om ni saknar det. Samarbeta med aktörer som från civilsamhället. Jag skulle bara nu kunna ge 10-20 namn på människor som ni skulle kunna samarbeta med. För en sista sak. Jag tror jag slutar där. Jag tror på samarbete och partnerskap. Samarbete och partnerskap, och du sa kompetens också. Och då tänker jag, nu har vi 3 minuter kvar. Ni ska på en minut vardera få fråga. Om man bortser från det vi har pratat om just nu, så är det här formförlämnande historias tema kring rasism och respekt och mångfald. Ur ert perspektiv, hur ser ni att utmaningarna är för biblioteken om 10 år? 10 år från nu. För det känns som att vi har pratat historia, vi pratade nutid, men vi berörde inte det framtid, för vi kom på att det var faktiskt nutid. Så på 45 sekunder blir det nu. Vill du börja, Kerstin? Ja, på en minut. Jag tror ju om 10 år, de stora utmaningarna är ju naturligtvis, hänger naturligtvis ihop med hur politiken utvecklas i Sverige. Går vi mot
att odemokratiska krafter får en större makt så kommer det att påverka biblioteken ohyggligt mycket. Och vi kanske måste börja leta strategier redan nu. Mm. Tack. Barakat. Jag har nämnt två viktiga är. Jag har pratat om att representera och reflektera. Ett annat viktigt är det att vara relevant. Jag tror att om 10 år, om biblioteken fortsätter att reproducera homogenitet, då är det liksom en risk att du kommer inte vara relevant längre. Mm. Du kommer inte ha alltså människor som... Vi kommer hitta andra forum som kan tillfredsställa våra behov helt enkelt. Och inte nödvändigtvis gå till ett bibliotek. Vilket jag tycker är synd, för jag tycker om att det finns en samlande demokratisk plattform där alla kan samsas och få sina rättigheter tillgodosedda och vara med. Alltså jag älskar konceptet om medinflytande, ska jag säga också. Tack, Barakat. Mm, tack. Karin? Alltså egentligen vill jag ju att det där ska vara löst om 10 år. Så det... Jag tror också faktiskt att språk kommer att vara en utmaning. Migration och klimatmigration kommer att vara en utmaning. Så att det, och biblioteken förväntas lösa enormt många problem hos människor. Mm. Rätt ofta när vi tänker så här, nu vill jag att mitt barn ska läsa en bok. Vad tänker man? Ah, bibliotek. Jag vill lära mig om trädgårdsodling. Ah, jag går till bibliotek. Jag vill kolla om diagnosen är bra som läkaren har gjort. Jag kollar biblioteket. Så att, jag tror faktiskt egentligen mängden förväntningar från invånarna på biblioteken kommer att vara en jätteutmaning. Mm. Eftersom vi lever i ett informationssamhälle. Mm. Och vi håller med den. Ja, jag tycker att det är jättebra poäng. Jag får ge biblioteken lite andrum också. Ja, men, dåligt ord. Ja. Det var väldigt dåligt. Måste sluta med något annat än det där. Då kan jag säga att jag gjorde upp med biblioteken efter mina språkintroduktionsår. Så nu går jag flitigt till biblioteken där jag bor med min son. Men han tycker inte det är så kul att läsa. Så vi jobbar på det i nästa generation. Så att, men vi gillar bibliotek vi också. Hjärtligt tack, Karin, Barakat, Kerstin. Tack. Jätteroligt. Och tack så mycket.